det här jag ska tillbringa min karantän. God morgon och välkommen till en ny vlogg. Och den här gången är den från Finland. Jag har äntligen tagit mig hit. Jag bokade biljetter för typ, ja, kanske 2 veckor sedan. Och jag hade faktiskt tänkt att jag skulle ha filmat när jag reste. Men helt ärligt så var jag för nervös och för nojig för att bli sjuk under vägen. Så jag fokuserade helt på att bara försöka hålla bra hygien och hålla avstånd till folk. I alla fall så är jag äntligen hemma. Så välkommen till Purmo och Finland. Och välkommen hem, Lovisa. Nu ska jag träna och sen ser vi vad som händer ikväll. Det är ju midsommar, men jag kommer inte kunna fira normalt. Så vi ser helt enkelt. Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? Hej på er! Ja, som ni såg igår så var det midsommar. Och vi var hos en kompis stuga som vi typ alltid brukar vara hos. Just nu håller jag på att vänta på att mina kompisar ska komma hit. Och nu hörs det som att de kommer. Ja, nej, det var min bror. Nej, vem? Jo, det var min bror som kom. Okej. När man bor i Purmo. Vi får vänta lite. Tack. Vedd och Isak. Hej. Hej. Vad kul igår. Och var jag här. Ja. Är du på med munskydd hela kvällen? Jag var utomhus. Alltså jag var och piss i skoj istället för att få in och piss på WC. Nice. Ja. Så. Hej. Jag väntar på att mina kompisar ska komma hit och så ska vi grilla. Jag kommer bara umgås med dem på utsidan nu och ha munskydd eller stå en bit längre ifrån. Så att jag säkert inte kommer smitta dem om jag skulle vara sjuk. Men jag känner ju mig frisk. Så, och jag har dessutom varit supernoga när vi reste bara för att jag ska kunna slappna av mer när jag är hemma. Så ja, jag väntar på att de ska komma. Vi ska grilla hamburgare och så ska jag dricka lite vin. Jag tänker sen också att jag ska göra en house tour från husbilen såklart. Jag tänker att jag ska göra det sen när jag har tid. Det kanske blir imorgon. Så ja, nu ska jag bara vänta på att de kommer då. Och sen ska vi grilla och bara mysa, dricka lite vin. Ni får hänga med. Ska ni ha mat till mig? Ja. Alltså jag vill ha medium rare. Och sen vill jag ha en god sallad och kan ni skynda på lite? Say something that will make my day. Men hörni, jag får dricka lite vin jag tar. Hej då. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. She left me here alone. Now my bed feels just like. Jag måste redigera. Yes. Men vet du bra hörde. Jag var inte kungen i alla fall, jag var bara nästan. God morgon.
Då var jag framme vid sjukhuset för att ta ett coronatest. Jag har typ haft lite symptom, lite ont i halsen. Det kan ha varit också för att jag har suttit ute konstant sen jag kom. Men jag ringde i alla fall till sjukhuset och frågade om de ville att jag skulle ta ett test. Och eftersom att jag kom från Italien så var de så här: jo, men du ska nog komma in och ta ett. Så ja, det här ser jag väl inte riktigt fram emot, men det är bara att göra. Simon tar ju det här coronatestet var fjärde dag just nu. Och jag frågade honom om han har några tips för hur det här ska gå smidigt. Och han sa... försök slappna av. Man bara, visst jag ska försöka slappna av när jag har en 2 meters tops i min näsa. Fy f***, nu kommer hon. Oh my god, okej. Hjälp. Andas lite. Hej. Hej, Lisa. Yes. Och så kommer det här som tar in i näsa. Yes. Ja. Pojkvännen tar det var fjärde dag för att spela fotboll. Här. Så Italien, ja. Så det måste vara fjärde dag. Sasa, jag ska försöka slappa nå. Ja, då. Surprise! Vänta, jag måste försöka vara lite. Så det. Gick det bra? Jo. Ja. Nej, men det här när du får svar om 2 dagar. Ja, just det. Okej. Okay. Ser cool ut. Ja. Det kommer lite tårat om man tar det här. Ja, precis här så. Ja. Ja, men tack så mycket. Ja, tack. Hej då. Subscribe now.